Vad tycker du om händelsen? Jag syns det är en fruktlig händelse och det är en oförklarande måde det är sket på. Och ja, vad ska jag säga? Att det är många människor där har rystet över det i vart fall. Jag inte kan förstå vad det vad där har föregått. Jag syns det är enormt skrämmande att se på TV att där är en ubåt där har sunket och efterföljande en kvinna blir meldt savnet. Det är mycket misstänksamt att han har dukat upp alene efterföljande och man inte har funnit henne, för angivligt skulle hon ha varit satt av på land, men att man slet inte har kunnat finna henne är mycket skrämmande, syns jag. Det är en förfärlig händelse, upplevelse där har skett. Nu vet vi ju inte helt precis vad det är där har skett, men som jag ser det, oavsett vad, så är det ju förfärligt. Det är ingen tvivel om att den här ubåt är ju här mannens baby. Han har byggt den själv. Han är otroligt glad för den. Och så synker den. Och måske är det en kvinna i, måske är det inte. Ja, jag tror att den har skapat väldigt stor debatt omkring den här händelsen. Hur upplever du intresset här i Danmark? Jag syns intresset är faktiskt riktigt stor, och också i tidningarna. Det står riktigt mycket om det. Det har det stått varje dag, och det har varit i televisionen också. Så jag kan säga att intresset är riktigt stor. Alltså, det har varit intens täckning på de danska medierna på TV2, och det har kört med breaking de sista 24-48 timmar, syns jag. Så det är bestämt något man lägger märke till, och det är också en dansk man som har seglat ubåten, och så är det en svensk journalist som manglar. Så det är enormt skrämmande. Och jag tror att det är många aspekter i det, men jag tror mest av allt så är det ett stort mysterium.